been a boss. Hur smutsig blev min kappa då när jag satt på den? Ingenting. Nej, bra. Men ska jag ställa den här på eller? För ni behöver inte ha den då kanske. Stolen kanske. Vad ska jag ha för ljud? So it was a good idea, please. Very good idea. I want to buy it. Yeah. From your friend. Super excited. Okay. Start now.
slut. That's it. Yeah. Yeah? Are you happy? Thank you very much, yeah. Yeah? Good.